Arbetslösheten minskade i augusti framförallt bland unga. Det visar Arbetsförmedlingens månadsrapport som presenteras idag. Samtidigt växer gruppen långtidsarbetslösa som varit utan jobb i mer än 2 år och når snart 100 000 personer. I många fall så är det så att den gruppen saknar de kompetenser eller kvalifikationer som arbetsgivarna efterfrågar. Kön till arbetsmarknaden är omvänd mot vanliga köer. För ju längre tid du är borta från arbetsmarknaden, ju längre bort från jobben kommer du. De nästan 190 000 långtidsarbetslösa utgör snart hälften av alla arbetslösa. Och inom gruppen växer antalet som varit arbetslösa längre än 2 år till närmare 100 000 personer. De som däremot får jobben har alltså förhållandevis kort arbetslöshet. 3 av 4 har varit arbetslösa kortare tid än 1 år. Många av de personer som är långtidsarbetslösa och som har varit långtidsarbetslösa länge har en låg utbildning. Många är de utomeuropeiskt födda som har kommit till Sverige under flyktingkrisen 2015-2016. Och för den här gruppen av personer så krävs det en kombination av insats. Tack för det, Andrea. Här ska vi tala om sysselsättningen, arbetslösheten. Därför att under morgonen har vi rapporterat om att långtidsarbetslösheten stiger i det här landet. Ja, så många som 188 000 personer har varit utan jobb längre än 12 månader. Det visar nya siffror från Arbetsförmedlingen. Här för att debattera frågan är Moderaternas Elisabeth Svantesson. Hon är ekonomisk-politisk talesperson för Moderaterna. Och Eva Nordmark, Sveriges arbetsmarknadsminister, som säger så här om varför långtidsarbetslösheten ökar. Det vi har sett under en tid nu det är ju att läget ljusnar på svensk arbetsmarknad. Fler kommer i arbete och kommer tillbaka till jobb. Regeringens politik har gjort stor skillnad. Vi har räddat tusentals jobb. Men samtidigt så ser vi att de branscher som brukar anställa personer som har en svagare förankring på arbetsmarknaden, det är också där pandemin har slagit som hårdast. Och det innebär ju också att vi har fått en ökande tudelning på svensk arbetsmarknad. Så det vi behöver göra nu är att fortsätta se till att fler kommer i arbete, trycka tillbaka långtidsarbetslösheten, men också se till att arbetsgivare kan anställa, för det är också en stor utmaning på svensk arbetsmarknad. Och här bidrar ju nu regeringen med många viktiga insatser som kommer att kunna pressa ner långtidsarbetslösheten. Vi kan komma till insatserna strax. Vi kan kolla på siffrorna och få upp staplarna här. Då ser vi, ja, vi tar bort vår text längst ner, så vi har augusti 2020 jämfört med augusti 2021. Och det är som du säger, totala arbetslösheten går ner. Elisabeth Svantesson, det måste väl ändå vara bra? Självklart då. När ekonomin vänder så ska ju arbetslösheten gå ner. Problemet är ju bara att Sverige har utvecklats så dåligt både under pandemin men långt innan. Så att vi nu ligger på, nästan i botten vad gäller arbetslöshetsnivåer i EU. Istället för att få den lägsta har vi bland de högsta. Och den stora utmaningen är ju det som ni tar upp här. Att så många människor är långtidsarbetslösa. Och det var många redan innan pandemin. Varför är det så bekymmersamt menar du? Därför har man väl fastnat i långtidsarbetslöshet, då är det väldigt svårt att ta sig därifrån, det vet vi. Och då kan man inte fortsätta med exakt samma politik som har fört Sverige hit, utan då krävs det andra åtgärder. Särskilt nu när så många är födda i ett annat land, man är invandrad. Och vi vet att väldigt många av dem aldrig kommer att kunna försörja sig själv om man inte bryter den här utvecklingen. Mm. Eva Nordmark, du nämner pandemin som en orsak till att det ser ut så här. Om vi då tittar på den här gruppen av 188 000 personer, så 100 000 av dem, de har varit långtidsarbetslösa i över 2 år. Så det är liksom före pandemin. Vad säger du om det? Ja, men det är väldigt allvarligt. Och det vi ser när vi tittar på de långtidsarbetslösa det är ju att man saknar den utbildning och kompetens och erfarenhet som krävs för att kunna få ett jobb på svensk arbetsmarknad. Och det är därför som vi nu har börjat rusta människor. Det är därför vi nu satsar motsvarande 160 000 utbildningsplatser för att bygga ut kunskapslyftet under hela den här perioden som Stefan Löfven har varit statsminister. Det är därför vi nu lägger kraftfulla förslag i vår budget för att se till
till att människor som står långt från arbetsmarknaden, de ska få utbildning, de ska få olika typer av insatser som matchar och rustar dem mot de jobben som finns och de jobben som nu växer fram. För det ska vi komma ihåg. Vi har haft en väldigt allvarlig pandemi, den allvarligaste situationen på svensk arbetsmarknad i modern tid. Nu börjar det vända. I morse när jag kollade så var det över 101 000 lediga jobb på Platsbanken. Så det finns en framtid här, och det vi behöver säkra det är att människor får rätt insatser. Och då är det den politik som vi är för. Då är det inte att försämra människors ekonomiska förutsättningar eller skära i arbetsmarknadspolitiken som kan vara vägen framåt som Moderaterna står för, utan det är just att ge rätt stöd till individerna. Det är väldigt viktigt att komma ihåg att det är den här politiken som Eva Nordmark står för som har lett oss hit. Bara häromdagen kom ju en rapport från en av myndigheterna som arbetsmarknadsministern ansvarar för. Det som säger att 2 av 3 som är långtidsarbetslösa inte har några insatser alls. Ingen aktivitet. Det är passivitet, det är ineffektiva åtgärder. Jag blir orolig. Det är bra att du är hoppfull, men man ska bara vara hoppfull om man har en politik som man kan täcka upp. Vad vi skulle behöva, för att säga några saker. Väldigt många nu kan inte prata svenska. Vi måste ha ett språkkrav, man gör sig anställningsbar, en utbildningsplikt. Men också ha bidragssystem som gör att det lönar sig att gå till jobbet. För väldigt många familjer som invandrat hit lönar det sig inte. Då behöver man ha en gräns på hur många bidrag man kan stapla på varann. Därför att det är en viktig del. Men också en sak till. Sänk kostnaderna ordentligt att anställa de som har stått utanför under lång tid. Det här mixen av politik behövs om man ska vända utvecklingen. Så hoppfull kan man vara om man har rätt politik. Men fortsätter man med samma politik som man har haft i 7 år, då kommer inte det här förbättras. Vad säger du om förslagen? Ja, det vi gör det är ju att vi satsar på det vi vet funkar enligt forskning. Vi satsar nu på extra tjänster, på matchningstjänster, på utbildning. Vi har infört språkplikt, vi har infört utbildningsplikt. Vi ser till att göra det enklare och billigare för arbetsgivare att anställa. Och det vi också gör är att vi tillför nya verktyg. Ett intensivår som vi kickade igång i april. Etableringsjobb enligt parternas förslag, fack och arbetsgivare som har tagit fram en modell där det blir väldigt billigt för arbetsgivare att anställa runt 8,5 i månaden ska vi införa. Och dessutom kunde jag i fredags berätta om nya förmedlingsinsatser. Så den här regeringen kommer göra allt som står i vår makt för att pressa ner långtidsarbetslösheten men också göra det enklare för arbetsgivare att anställa. Och vägen går ju inte genom att slakta arbetsmarknadspolitiken. Det vi jobbar med nu det är att också stärka den aktiva arbetsmarknadspolitiken i hela landet. Vi tillför en halv miljard drygt. Och det här är ju Moderaternas politik som har lett till att vi har sett en arbetsförmedling som har dragit sig tillbaka. Vi kan släppa inne på utbildningen här och lättare anställa. Ja, men det är självklart. Och jag blir väldigt förvånad ändå. En regering som haft ansvar i 7 år för Sverige kan inte skylla på andra. En regering som har haft ansvar i 7 år ska göra det som fungerar. När du säger att det fungerar, nej men det funkar ju inte. Extra tjänster. Det kan vara bra för den som får ett sånt jobb, men det är 4% som går till ett jobb efteråt. Det kostar flera miljoner för varje jobb. Man måste ju vända utvecklingen. Ni måste våga se sanningen i vitögat. Många som har invandrat hit ställer ni inga krav på. Du säger massor med fina ord nu, men i praktiken så är det inga krav på att lära sig svenska. Det finns inget bidragstak. Det finns inget stöd, inga aktiviteter för de som är arbetslösa. Ni lämnar människor helt pacificerade och de kommer inte att komma jobb då. Men det stämmer ju inte. Det stämmer ju precis och det är det som är utmaningen. Därför att det här kostar också 36 miljarder varje år. 36 miljarder bara för långtidsarbetslösheten. Elisabeth Svensson menar att ni vill inte se just det här problemet med utrikesfödda utanför Europa? Vi ser, man måste alltid se alla problem. För genom att få upp problem på bordet är så man kan lösa det. Och det är det vi ser nu. Både när det gäller de satsningar vi gör på utbildning. En väldigt kraftfull satsning på kompetenslyft. Strukturreformer som handlar om att öka rörligheten på arbetsmarknaden. Att vi tillför stora resurser till arbetsmarknadspolitiken. Jag tar ansvar för den här regeringens politik. Men det vore också klädsamt om Moderaterna tog ansvar för att man har bidragit till att vi slaktar arbetsmarknadspolitiken, resurser till Arbetsförmedlingen, att man varje gång man får möjlighet så skär man i ersättningar till löntagare. Men det är inte så att det kommer fler jobb eller att det blir lättare att komma i arbete för att man får en sämre ersättning. Så att det här är ju tydligt
tydligt så att säga, vägval i svensk politik. Här går en skiljelinje mellan socialdemokratin som både vill ha rätt och plikt och Moderaterna som bara säger att vi skär i bidrag. Vi får ta en slutreplik från dig. Det stämmer inte någonstans såklart. Jag kan bara konstatera att Sverige har nu den fjärde högsta arbetslösheten i EU. Det är bara Grekland, Spanien och Italien som är värre. Att ändå vi har en regering som är så nöjd och sen skyller på oss. Vi kommer alltid satsa mycket pengar för att hjälpa människor i arbete. Men vi kommer göra på ett annat sätt. Bidragstak, gör det lönsamt att jobba. Ställ riktiga krav på människor och hjälp dem. Vi är inte nöjda. Sänk kostnaden att anställa på riktigt. Vi är inte nöjda och vi ligger i topp på sysselsättning. Men som vi hörde här för en liten stund sen så börjar vi morgonen med de nya siffrorna från Arbetsförmedlingen som visar att antalet långtidsarbetslösa i Sverige fortsätter att ligga på väldigt höga nivåer. Ja, Annika Sundén, analysdirektör på Arbetsförmedlingen. God morgon och välkommen. God morgon. Du, de här siffrorna då, berätta, vad visar de som ni precis släppte? Ja, men arbetsmarknaden har ju kommit igång tydligt nu efter krisen och arbetslösheten sjunker. Det har den gjort nu under sommaren. Men vi ser tydliga tecken på att långtidsarbetslösheten, alltså personer som varit arbetslösa mer än ett år, att den är på väg att bita sig fast. Mm. Vad beror det på då? Nej, men det handlar ju om att den här krisen slog ju väldigt hårt mot arbetsmarknaden. Så att de personer som redan var arbetslösa och de som hade varit arbetslösa länge när krisen slog till, de har ju fått det ännu svårare. Och många jobb som personer som kommer in på arbetsmarknaden får, de försvann under krisen. För de är i branscher som var särskilt drabbade. Men sen har också en ny grupp under krisen blivit arbetslös och nu börjat vara arbetslös länge. Och det handlar om personer som kanske har jobbat i handeln. Där det har varit en snabb omvandling, en snabb strukturomvandling. Och där konkurrensen om de jobben har blivit mycket hårdare. Och som har svårt att komma tillbaka. Ska vi ta och titta på siffrorna som du ju har berättat om. Här har vi då antalet långtidsarbetslösa. Den hela stapeln är väl... Ja, du får förklara här. Ja, hela stapeln är ju det totala antalet personer som är inskrivna vid Arbetsförmedlingen. Och då ser vi att för ett år sedan i augusti 2020, det var ganska nära toppen, så var ju det nästan 500 000 personer. Nu har den siffran sjunkit och är nu för första gången sedan krisens början under 400 000 personer. Medan då de långtidsarbetslösa, den nedre delen av den här stapeln, har fortsatt att öka. Man kan ju se på de här staplarna på två sätt ju. Att det är en positiv utveckling eller inte. Hur tänker du när du ser dem? Alltså, vad är du mest glad eller upprörd? Man ska nog vara både och. Det är en väldigt positiv utveckling att arbetslösheten går ner. Det är många får jobb. Vi hörde att de unga kommer tillbaka i arbete. De går till studier. Samtidigt så är det en väldigt tydlig tudelning på arbetsmarknaden. Alltså där personer som har korta tider kommer snabbt tillbaka. Medan de som har varit arbetslösa länge och kanske blivit arbetslösa under pandemin i början av pandemin. De har fått det ännu svårare. Så det är en verkligen så här delad bild skulle jag säga. Mm. Och ifall ni blickar framåt nu, då spår ni att de här långtidsarbetslösa kommer bli ännu fler. Att vi snart kommer se siffror på 200 000 långtidsarbetslösa. Det skulle kunna bli så många. Det är vår senaste bedömning från före sommaren. Men vi ska komma ihåg att även om det inte når upp till den nivån så är vi på väldigt höga nivåer. Före pandemin så låg långtidsarbetslösheten runt 154 000. Så det är en väldigt stor ökning på den här ganska korta tiden. Vad är det största bekymret med att hamna i långtidsarbetslöshet? Det största bekymret är att ju längre man är borta från arbetsmarknaden desto svårare är det att komma tillbaka. Det påverkar ju en människa att vara arbetslös. Man tappar självförtroendet. Det kan vara svårt att upprätthålla sitt sociala nätverk eller sitt nätverk på arbetsmarknaden. Så det som är väldigt viktigt och viktigt för den här gruppen eftersom många saknar de kompetenser som arbetsgivare efterfrågar, det är att man får stöd och hjälp med att fundera på vilken utbildning man kan behöva. Men också kontakt med arbetsmarknaden. Att man får göra praktik, att vara ute, få erfarenhet, få ett nätverk för att sen kunna ta jobb. Mm. Nu efter pandemin så ser vi också att flera branscher skriker efter arbetskraft. Samtidigt är det så många som går arbetslösa. Hur ska man förstå den ekvationen? Nej, men det stämmer. Före pandemin vi hade ju en väldigt stark ekonomi och det är brist i många sektorer. Och nu när allting kommer igång så blir den tydlig igen. Men vi har också en avancerad arbetsmarknad i Sverige. Alla jobb i stort sett kräver att man har åtminstone en gymnasieexamen och många jobb är ju kvalificerade.
Och de som är arbetslösa och har varit det länge, det är ofta så att man behöver komplettera det man kan med en utbildning eller någon form av kurs för att kunna ta de här jobben. Så det är den här mismatchen som vi ser nu på arbetsmarknaden. Och vad behöver Arbetsförmedlingen göra där för att matcha ihop arbetssökande bättre med de jobb som finns? Nej, men de som står långt ifrån. För de personerna handlar det om många olika saker. Det handlar om utbildning, det handlar om att komma ut på en arbetsplats. Och då handlar det också om ett samarbete mellan Arbetsförmedlingen, mellan näringslivet, mellan kommunerna för att det här ska lyckas. Om vi hör till exempel Moderaterna, de har ett sällskap som hävdar att ett problem är att Sveriges bidragssystem är för generöst. Det lönar sig inte tillräckligt mycket att jobba. Hur ser du på det, du som är i detta? Det finns ju, om man tittar på forskningen så är det klart att ekonomiska drivkrafter spelar roll, men det är absolut inte det enda. Det som vi ser här nu är väldigt tydligt kompetensgap, och då är utbildning väldigt viktigt. Man måste faktiskt lära sig någonting nytt eller få en ny kvalifikation för att kunna ta de här jobben. Så det är många faktorer som gör att de här personerna har svårt att komma i arbete. Annika Sundén, tack för att du kom hit den här morgonen.